ganska välbekant ansikte för er, tror jag. Men nu är han också författare, eller hur? Ja, så det kan gå. Lill-Tarzan och jag. Ja. Med underrubriken En berättelse från världens bästa land. Eftersom jag har läst boken och älskar den, för måste jag säga, en underbar bok, så vet jag att redan där jag känner smärtpunkten. Det finns en smärta i din bok, och det finns en lätt anklagelse någonstans redan i undertiteln, tycker jag. Ja. Hur skulle du vilja beskriva din bok själv, så där till att starta med? Alltså, jag är för det första författare, och jag har knappt tagit min mun. Däremot har jag gått och burit på en berättelse länge. Och jag, när jag ändå är här bland alla, så ska jag inte ljuga, jag har fått lära mig som barn. Och ni sitter bland er som är väldigt belästa människor, ni har ju litteraturen som stort intresse. Jag ska vara riktigt ärlig mot mig själv, så jag är otroligt obeläst om man jämför med er. Och det är snudd så på att jag var i valet och kvalet om jag skulle läsa en bok eller skriva en. Så att det är så illa var det. Men den här berättelsen i alla fall har jag burit på länge, och det är den här pojken Lill-Tarzan som var min granne, och växte upp med honom dörr i dörr, och han bodde med sin syster. Ska jag berätta om honom lite grann? Ja, gör det. Korta dag. Han var inte som alla andra barn. Han var aldrig på marken, nästan befann sig nästan ständigt i luften. Han var ett fysiskt fenomen. Han stod på handstående på balkongräcken, han dök från femman i kananbadet innan han visste han kunde simma, och han fixade allt sånt där. Han gick en så kallad OPS-klass som var på den tiden, och där satte man alla barn som inte kunde sitta still eller hörde illa. Alla barn som avvek det minsta hamnade med OPS-klasserna. Och ska jag vara ärlig, så var vi jävligt taskiga mot dem också på den tiden, så var det. Men i alla fall, själva navet i den här berättelsen är att han satt i en ek jämt i sin dunge, hade han en ek som han satt i. Och där tittade han in, såg han in i alla hus, i alla lägenheter sådär. Och sommaren såg man dem överhuvudtaget inte, för det var fullt belöv, men man visste att han satt där någonstans i eken och tittade in i våra hem. På vintern satt han som en frusen installation på en gren någonstans högt upp och tittade. Där satt han, och vi hade en uppgift när vi var 11 år, vi ville göra ett brännbollsträ i träslöjden. Vi fick dela på den uppgiften, så att träslöjdsmagistern var väldigt snäll, så han hjälpte oss att serva till ett jättepåt så här. Och för att göra det riktigt ordentligt så fyllde han den med bly åt oss också. Han borrade upp den. Och problemet var att det var för stort. Det var som att fatta en björk i sina händer för oss. Va? Så att vi träffade ju allt utom bollen med det där. Sköta med det där jävla slagträet. Och så vi bestämde att vi skulle dela vårdnad om det där. Givetvis så dela vårdnad hade man inte på den tiden. Det fanns ju inte. Men ungefär en vecka hos mig och en vecka hos Lill-Tarzan. För jag raskar på det här lite grann. Påsken 67 i alla fall är han 12 år. Vi är 12 år gamla. Då sitter han i sin ek och tittar. Påskafton är det. Han ser en man komma över parkeringsplatsen. En man han aldrig har sett tidigare. Den här mannen ser han svänga in på vår gård. Ögonblicket därpå så ser han den här mannen inne i lägenheten där han bor. Och den här mannen kommer med vårt brännbollsträ och attackerar Lill-Tarzans pappa som sitter och äter frukost. Han slår ihjäl Lill-Tarzans pappa. Och Lill-Tarzan sitter på sin gren och blir vittne till det här vansinnesdådet. Och det var så makabert, jag vill verkligen säga det. Vi kom hem dagen efter. Det var så brutalt så att det var järnsubstans i hela trappuppgången. Och jag förvånades över att han inte grät, Lill-Tarzan. Han var tvärtom. Jag blev jätteförvånad av det, att han blev liksom lite idol bland de här tuffare killarna. Där försvann han ur mitt liv. Tre och ett halvt år senare så dyker han upp på julafton när vi ska äta julbord. Och precis när vi ska sätta oss ner så ringer vi på dörren, och där öppnar jag, och där står en pojke. En spillra av Lill-Tarzan. En 16-årig pojke med alldeles trasiga händer av tinner och spruttna händer av tinner och lim. Och helt neddekad. Han kommer in och äter lite mat med oss, han säger ingenting. Efter en halvtimme, 20 minuter, en halvtimme ska han gå, och han säger inte ett ljud. Han får 20 eller 30 kronor av min mamma, vilket var väldigt mycket pengar 1970. Jag följer med honom ut ur den här julaftonskvällen och går där mellan gårdarna och undrar vad han ska ta vägen. Han säger ingenting. Han går fram till kiosken och köper små värmeljus för hela slanten. Han får så mycket värme just att hela fickorna fulla. Jag fattar inte vad han håller på med. Jag tänker att han har blivit helt galen nu.
så han går med famnen full av värmeljus. Och jag ska precis till att lämna honom när han tittar på mig ungefär som följ med Johan. Och så går jag med honom, då går han över gatan. In genom krematoriet då, eller Råckstagrillen som vi kallar det för där. Och han går direkt fram till en liten järnbricka med ett nummer på. Och så sprider han ut alla de här ljusen. Han tänder dem med tändstickor så här. Och så ser jag, hör jag bara tre ord när han ligger på knä. God jul far. Det blir så här. Och det där har suttit så djupt i mig. Så att det, sen när vi möts, jag var hans fångvaktare, blev jag på Svartsjö. Jag var som plita några år innan scenskolan och sådär. Så den här berättelsen handlar om de här barnen. Ja, det handlar inte bara om Lill-Hassan, det är ju verkligen en smärtpunkt ja. Av någon. Men det handlar om flera, och många av dem är döda idag. Och du säger det är som ett krig har dragit fram. Det här är alltså en berättelse om en mönsterförort egentligen. Ja. Och en berättelse om Sverige och hur det kan bli. Och du är ju lika förundrad i boken som jag är. Du har väl inte svar på de frågorna riktigt. Men du undrar förbannat mycket. Vad ja, hände egentligen? Jag ställer ju inga, jag har inga svar. Och jag vill inte göra det. Utan jag bara konstaterar så här såg jag det som barn. Och jag menar, det var ju en fantastisk tanke, Vällingby. Olof Palme bodde där på höjden ovanför och såg ut. Och det var ju ett slags utopiasamhälle nästan. Socialdemokratins flaggskepp. Vise män från hela världen var där och tittade på det här. På det. Så det var ju någonting väldigt, väldigt fint. Så jag vill inte raljera eller ironisera över det någonting. För det var verkligen en tanke som vi egentligen skulle kunna ta haka på nu när vi har facit. Mm. Man glömde bara den vuxna närvaron. Det var, det var nyckelbarnens tid bland annat. Ja. Du också, jag tänker på det. Det finns ju, du berättar om de här grabbarna med oändlig kärlek. Det tycker jag är så vackert med din bok, att den är så kärleksfull. Vi måste nämna Ubbe också. Ja. Han är en av dem som dog. Ja. En härlig kille som aldrig ger upp. Nej. Ubbe var... Jag har aldrig träffat på någon maken till person. Han skulle hjälpa oss med alla. Han var förmodligen AIKs första huligan. Kan mycket möjligt ha varit det. Han skulle slåss med allt och alla och fick jämt stryk. Men det var det att alla gav sig för att han gav sig aldrig. Han reste sig upp och kom igen. Han var som den här svarta riddaren i Monty Python, du vet, med armarna var och så här. Kom igen. Så folk var jag gene. Så går det när man slåss med mig, sa han, och blodet rann och slog. Så att han var ett underbar, en sån... Ja, jag älskar honom. Och honom fick du också den tvivelaktiga glädjen att vara plit för, eller hur? Ja. Och spela fotboll med på Fångvårdsanstaltens fotbollsplan. Och jag arbetade på Svartsjö Fångvårdsanstalt. Det var ju så att det var ju nästan, den där, nästan som på julafton, den här tomteparaden som vandrade. Det var min barndom som vandrade in. Och jag mötte, jag vet inte hur många jag kände som jag har låst in. Det finns en berättelse som egentligen bara är antydd, tycker jag, när jag läser din bok. Det är berättelsen om dig själv. Ja. Någonstans. Du är någonstans man in the middle någonstans. Din familj är lite borgerlig familj. Ja. Din pappa är gammal militär, stilig hårding dessutom. Ja. Så det finns... du hade inte så lätt gentemot din far. Ja, det var ju, på sätt och vis var det en väldigt lätt tid att allting var väldigt tydligt mot nu. Det här, då var ju sossarna, som de sa i pappa borgarkretsar, det var någonting man tyckte illa om. Det var ju väldigt enkelt allting, svart eller vitt. Pappa kallade alla som spelade pop och hade hår över öronen, var fikusar. Och han var ju inte elak på något sätt. Utan han var född 1921. Och det märkliga var att när jag mötte min far sen i 60-årsåldern. Så var det som en reinkarnation i det levande livet. Då kom han med jeansjacka, uppfälld krage och pliribick och var så charmig och god. Va? Men när han var 30-40 va? Då var han som en gammal operetthjälte från förra sekelskiftet. Liksom. Ja, men du skulle egentligen inte, om du förstår vad jag menar, umgås med de här killarna som du umgicks med. Du råkade bara bo där i någon slags gränsland. Ja. Och jag får ibland känslan av att du känner det som att du har bott i ett gränsland hela ditt liv någonstans. Och att det finns en berättelse om dig där. Tyvärr så har jag fick inse nu när jag kommer upp i åren och med råge passerat 50 så
Och att det här, vår barndom sitter ju för oss alla djupare än vad vi tror. Vi tror liksom inte den påverkar oss. I mitt fall så märker jag just det där att det är utanförskapet, att inte känna att jag tillhör ingenting. Jag har varit väldigt lätt för att smälta in i olika sammanhang. Men det var mest ett rollspel. Jag lärde mig när jag var 5 år att äta med alla bestick och jag kunde det klanderfritt. Jag kunde klockan när jag var 4 år och sådär va. Men så fort jag kom utanför dörren så russade jag till håret och spottade och svor som alla andra. Och så har det varit i vuxen ålder också, vilket känns lite märkligt att man bär med sig det där. Och jag tänker på, är det därför du blev skådespelare? Är det att du på något sätt, vilket du alltid ja. I boken, du spelade rollen och du försökte anpassa dig till olika situationer och människor som du mötte där i barndomen och sen kliver du vidare ja. Som skådespelare? Ja, det var ju scenskolan för mig egentligen. Ja. Den där i Malmö behövde jag inte egentligen. Utan att det var ju ett... Jag tror många känner igen sig i det där. Vi fanns ju i de här förorterna liksom så att så fanns det ju i hörnlägenheterna var det 4- och 5-rumslägenheter och där bodde borgarbarnen och vi var kortklippta, vi stickade västar och hade lok på bröstet och sådär. Man var ju allmänt villebråd liksom. Ja, jag tänker på det, du nämnde, du får alltid kritik av dina kompisar för att du har yllebrallor. Ja, visst. Och vad hade de, jeans eller? Ja, de hade ju fransiga jeans och sådana här basketskor som man sa, det som man väl Converse säger med basketdojer liksom. Fick ju inte göra det. Korta yllebrallor liksom, så kliade som 17 och så kängor och så den här jävla stickade västarna va, med lok och skit på. Alltså det var ju som en måltavla, slå mig hårt här. Alltså det var ju fruktansvärt dumt. En sak som jag växte upp i en annan förort, inte lika mönsterförort, men 40-talsförort, Kärrtorp i Stockholm. Jag undrar vad motsvarigheterna är i Göteborg till de här förorterna. Vad säger ni? Jag kan inte Göteborg så bra. Nej, men det finns ju för... Bergsjön och de här ställena är ju... Men man slogs ju också med, du vet om de här krigen hade mot Råcksta-gänget. Märkligt var jag också med, vi slogs mot björkhagarna. Ja, det var ju gårdskrig. Det var ju... Jag tror jag säger att det intressanta idag tycker jag, man pratar hela tiden om den här nutiden och invandrarproblem och problem med Rosengård och allt vad det heter och sådär. Att vi skulle lära oss mycket att hantera det här om vi lär oss vår historia någonstans. Att det började redan på 60-talet med den här white trash som uppstod lite grann då. Att förstå att det här har ett samband, att det här, den här tiden, 60-talet, den hör ihop med den tid vi har idag. Och en intressant tid, det är det mest... Franska revolutionen är ju ingenting egentligen mot det här vad som hände på 60-talet. På ett år, 24 månader, så förändras hela världen liksom genom musik och kultur. Allt vändes på ända, det var ju en fantastisk tid. Du skildrar egentligen ett halvt decennium med boken, från 60-talet fram till 2010-talet. Ja. Det är ett halvt decennium, nästan exakt. Och du gör det, du går fram och tillbaka i tid och rum egentligen. Du är från förorten och i nutiden är du oftast, befinner du i Stockholm. Och ena stunden är du i 60-talet, nästa stund är du 80-talet, nästa stund är 90-talet. En mosaik som ändå för mig... blir en helhet och en väldigt stark berättelse om din barn. Jag är lika chockad som du var, som jag tror, jag rättar många fel. Jag fick känslan av att du insåg ändå relativt sent i livet, herregud, vad är det som har hänt, som du säger någonstans, är det ett krig som har dragit fram? Hur gammal var du när du insåg att de hade dött, de flesta av de här? Alltså det var, jag var fyllt 50 när jag fick höra att det var så många som var borta. Jag visste att många var döda och sådär. Och när jag började fundera på det här så förstår jag också hur mycket det har präglat mig som person. Just det här att... ilskan och... Ja, vi kan gå in, vi lämnar det nu. Ja. Men vi bär med oss här. Och det här att man hoppar i tid och rum tycker jag att... Det vet vi ju allihop, det där att... Våra tankar, de far ju ut tidlöst. Jag menar, om vi tänker tillbaka 2 minuter så... är vi där och så tänker vi tillbaka första dagen i skolan för 40, 50, 60 år sedan. Så är den tanken lika snabbt och så fungerar ju livet. Jag misstänker att några av er just nu sitter och funderar på er egen barndom. Ja. Tid är ute nu. Jag vill bara verkligen rekommendera den här boken. Den är underbar. Den är sorglig. Den är rolig. Den är rolig som fan också. Den är sorglig, smärtsam, vacker. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket.
Tack.